Idag kom Högsta förvaltningsdomstolens beslut i gruvan i Gallok. Allt ogillades. Så nu är det fritt fram för att tuta och köra för bolaget. Påbörja sin miljökonsekvensbeskrivning. Det här beslutet visar ju väldigt tydligt att systemet är riggat. 2011 startade jag Facebookgruppen Inga gruvor i Jokkmokk, som senare blev Gruvfritt Jokkmokk. Ett nätverk löst sammansatt som numera har över 7100 medlemmar. Innan Torvassons beslut för regeringens näringsminister satte jag samman en namninsamling som numera har samlat 85 000 namn, och den har jag friserat till idag så att den passar Ebba Busch, som nu är ansvarig gruvminister. Men de här lagarna, man har som ingenting att sätta emot, för att miljön och miljöbalken kommer alltid strykklass. Minerallagen trumfar över precis allt. Och är det någonting som stör lika fullt, då ändrar man lagen. Fort som bara fan. Det är som ett handlingsprogram, en lag. Som underlättar exploateringen. Det ska bara gå fortare och fortare. Med gruvtillstånd, skogsavverkningar, vindkraftsparker och ny vattenkraft. Det är ingenting som är heligt. Det är en hysterisk takt på allting. Och detta på stulna, samiska, gamla land. Mitt namn är Tore Tvarda. Jag är talesperson för nätverket Gruvfritt Jokkmokk. Vi har upprättat en aktivistlista. Där vi samlar människor som är villiga att komma hit om det skulle bli skarpt läge. Ja, det här gör vi ju för intakta marker, att de ska hållas intakta och inte förstöras. För vattnet, för alla arter som lever i vattnet och är beroende av vattnet, som vi alla är. För skogens alla arter, för ortsbefolkningen, för renskötseln, för allting som finns och har funnits här i tusentals år, som inte får äventyras. Det här är skitviktigt för alla kommande generationer som inte kan prata för. No, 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 no,